Jag ska använda grafen för att bestämma funktionsvärdet av B. Om funktionsvärdet av B-1 är 4. Så jag tar och ritar ut här då 4. Var har jag det? Om B-1 är 4 så är antingen då B-1 0 B-1 är lika med 0 Eller så är B-1 här borta. Och det är ju då lika med 5, Så jag får då att B är lika med 1 eller att B är lika med 6. Sådär. Okej. Okay. Och då ska vi då försöka läsa ut vad eh, B... Eh, vi ska skriva så här. Funktionsvärdet vid 1, vid det här B-värdet, vad är det då? Jo, då tittar jag på 1 och så går jag upp till grafen och då får jag ungefär 4,7. Någonstans där 4,65. 4,7. Och så tittar vi på funktionsvärdet för 6. Tittar vi det där och då får jag 2. Det är ju lite mer, eh, lite mer troligt att det är en 2 Så alltså jag skriver sådär. Så svaren då så vi får då f av 1 ungefär lika med 4,7 och f av 6 är lika med 2 så där